Varmt välkomna hit till Tranströmerbiblioteket. Jag heter Max Edenborg, jag är bibliotekarie. Och ser mycket fram emot denna föreläsning. Jag kan erkänna själv att jag vet alldeles för lite om det här som jag borde veta en hel del om. Så att det ska bli väldigt spännande att lyssna här ikväll på Rickard Alvin. Först ska jag överlämna micken till Peter Bylund här som ska prata lite. Han har ju initierat det här ikväll, så berätta lite om dig och om er. Hej igen, jag heter Peter Bylund, ordförande Folkrörelsen Nej till EU Storstockholm. Och viktigaste här, förutom ni som har kommit ut, är ju Rickard Alvin då, som har skrivit en bok. För ungefär ett år sedan kom den väl ut, Frihandelns fångar, avtalen som hotar demokratin. Och det är därför vi är här, för att dels överhuvudtaget så pratas det och skrivs väldigt lite om EU-frågan. Och handelsavtal ses som en ganska trist och tråkig fråga, men det påverkar ju allas våra liv i så många avseenden, inte minst när det gäller miljö och klimat för framtiden och demokratin som Rickard nämner i boktiteln. Vi lämnar ordet till Rickard. Tack för att du är här. Tack så mycket. Ja, kul att vara här. Rickard Alvin heter jag alltså. Jag skrev den här boken då, Frihandelns fångar, avtal som hotar demokratin, för ungefär ett år sedan. Och jag har jobbat med handelsfrågan i, vad är det nu, över 10 år i alla fall. Jag började med att jag var praktikant för Miljöpartiet i EU-parlamentet. Och då var det som att de funderade lite på så där, vad kan vi göra med den här praktikanten egentligen? Vad ska vi kasta på honom för någonting? Och då kom de på att ja, men då var det här med handelsfrågan. Då var det ett handelsavtal som hette ACTA, helt kortare sagt, som handlade om immaterialrätt framförallt. Väldigt krångligt, ganska tråkigt. Det kastade vi på praktikanten, tänkte de. Och jag var ju bara glad över att få göra något roligt snarare, eller någonting svårt snarare än att bara göra sånt som praktikanter brukar få göra med att servera kaffe och sådär. Så att jag var jättenöjd över det. Och så kom jag in på den här månaden från början. Det som var spännande med just det där handelsavtalet, som sen lite har gått igen i de handelsavtal jag har fortsatt jobba med sen under åren, var att det inte riktigt var något handelsavtal, även fast det kallades för det. Det handlade om hur man skulle, ja men egentligen då, framförallt stoppa fildelning på internet. Det var ju många som laddade hem filmer och musik olovligen och sådär på den tiden. Och sen handlade det även om, fick lite ljus också, handlade det även om generiska läkemedel, sådana där patenterna löpt ut, som man då kunde, fattigare länder ofta köper in då för att kunna ge sin befolkning. Så att, men allt det där kallar man för handelsavtal, fast inte hade så mycket att göra med det. Det där avtalet lyckades vi stoppa sent om tider, men sen har mitt arbete då fortsatt, först med TTIP, som många av er kanske har hört talas om, som var ett stort föreslaget handelsavtal mellan EU och USA. Och sen finns det i runda slängar nästan 20 avtal till som förhandlas parallellt och gått igenom de senaste åren, framförallt var kanske CETA-avtalet mellan EU och Kanada. Det finns även ett avtal som är Mercosur-länderna mellan EU och flera länder i Sydamerika. Det finns avtal med Singapore och Vietnam, och så ett avtal som fått väldigt mycket uppmärksamhet de senaste åren, som heter Energistadgefördraget, som är ett rent investeringsavtal. Så det så kallas förkortas ECT. Det som man vet i den här världen, det är hur många avtal som helst och hur många förkortningar som helst. Men ja, så kom jag in på det här i alla fall. Och då är frågan förstås, varför skriver man en bok om det här? Det är ju inte det mest rafflande ämnet vid första anblick med alla de här förkortningarna. Och frihandel överlag kanske. Men för mig handlade det då väldigt mycket om att i de här frihandelsavtalen så just packades in så väldigt mycket som inte hade med frihandel att göra. Man kan ju säga att frihandeln har förändrats de senaste åren. Historiskt har det handlat väldigt mycket om att sänka tullar för att kunna handla varor med varandra på olika sätt. Men idag är många av de där tullarna borta, eller åtminstone väldigt, väldigt låga. Så dagens frihandelsavtal handlar om väldigt mycket annat. Det kan handla om skillnader i standarder, det vill säga hur lång ska kabeln till tvättmaskinen vara till exempel när den ställs på olika marknader.
Och det kan handla också om regelverk. På sån här handelsjargong brukar det kallas för icke-tarifära handelshinder, för att göra det ännu mer intresseväckande. Men när man då liksom försöker ta sig igenom alla de där ganska tråkiga termerna, så inser man det att ja, men här finns saker som berör väldigt många andra delar av samhället, inte bara det ekonomiska. Skillnader i regler kan ju finnas därför att vi till exempel ser olika på vilket skydd för folkhälsan vi vill ha. Hur värderar vi hur farliga kemikalier är till exempel, och hur vi ska hantera det. I EU har vi en försiktighetsprincip som bygger på att man som producent måste kunna visa att en kemikalie i teori funkar alltid, men att man måste kunna visa att en kemikalie är producerad på ett sätt som gör att den inte är farlig då, helt enkelt. Medan i USA så fungerar systemet på många sätt tvärtom. Man kan introducera en kemikalie och sen så får man då, har man en stämningsrisk om den visar sig att den är farlig. Så att när man då börjar förhandla frihandelsavtal med varandra, så är det även en massa sådana här saker som inte tidigare nödvändigtvis har varit med inom frihandelsbegreppet som förhandlas. Men om man ska konkretisera då, det är avtalen som botar demokrati, det låter ju ganska allvarligt, men det som kanske har fått mest uppmärksamhet de senaste 10 åren, det är det som lite slarvigt brukar kallas för ISDS, ännu en sån här härlig förkortning som man då ska lära sig. Men vad det här är egentligen är ett parallellt rättssystem som bara är tillgängligt för privata investerare egentligen, och som har funnits i olika former sedan 60-talet. Egentligen då var det tänkt som ett sätt att skydda investeringar i till exempel europeiska och amerikanska företag, investerade i kanske, ja, men säg afrikanska stater med en ny politisk regim som snabbt kunde ändras, och där man då ville ha någon extra garanti för sin investering så att man inte bara blev av med sin fabrik till exempel. Det kanske inte var en lysande upplägg ens då, men det som framförallt man har sett då sedan 90-talet och framåt, och som blir värre för varje år, är att företag har hittat ett sätt för att använda det här systemet för att stämma stater för helt andra saker. Man drar stater inför rätta för att de har infört nya miljölagar eller stärkt folkhälsan, fasat ut kolkraftverk eller förbjudit privata vinster i välfärd till exempel. Förra året tror jag det var, så gick vi över 1000 sådana här olika stämningar, och den här siffran fortsätter att öka varje år. Det slås nya rekord kontinuerligt. Och vad stäms stater då för egentligen? Ett av de väldigt kända fallen är det mellan ett brittiskt oljebolag som heter Rockhopper och Italien. Det var det som sa att det är Ombrina Maret, fint ut, område utanför kust, ganska kustnära område i Italien, så hittade man olja. Och där började man borra efter olja helt enkelt, och skulle skicka ner bland annat kemikalier i jordskorpan som var så giftiga som var förbjudna i företagets eget land och Storbritannien, för att de var så pass miljöfarliga. Och det här ledde till väldigt stora protester och förklarliga skäl, lokalt och regionalt och till slut i hela Italien. Och efter en ganska lång parlamentarisk process så bestämdes Italien för att nej, men vi ska inte ha kustnära oljeborrning. Det är dåligt för klimatet, det är dåligt för miljön, det finns en jordbävningsrisk och så vidare. Så därför bestämde man att nej, det blir ingenting med det här, och informerade företaget om att ni kan inte fortsätta då, ni får inte de miljötillstånd som ni ansökt för sig. Och där, någonstans borde ju den historien ha slutat, men det gjorde den ju då inte, för att Rockhopper, det här oljebolaget, använde ett sånt här avtal då, som i det här fallet energistadgefördraget, för att dra Italien inför rätta. Inte i nationella domstolar, inte i någon EU-domstol, utan en sån internationell skiljedomstol då, som står utanför de nationella rättssystemen. Och där krävde man ungefär 300 miljoner dollar i skadestånd på en investering som man uppgav hade kostat dem ungefär 30 miljoner dollar, det vill säga 10% av det man krävde i skadestånd. Det var inte bara kostnaden för själva investeringen man ville ha tillbaka, utan man ville också ha betalt för de framtida vinster man bedömde sig möjligen kunna göra över tid. Och det här fallet pågick ganska länge, och sent förra året faktiskt så kom sent om sidan domslutet, och Rockhopper vann. Så Italien har blivit tvungen att betala då motsvarande 2,5 miljarder någonstans kronor
i skadestånd till det här företaget enligt det här systemet. Vad som är ännu mer spännande i den här historien är att Italien inte ens med i det här energistödfördraget längre. De lämnade avtalet ett år innan den här stämningen. Men i de här avtalen finns också inbakat något som kallas för solnedgångsklausuler. Vilket innebär att avtalen, även om de sägs upp, fortsätter verka i upp till 20 år beroende på vilket avtal det är. Efter det att de har sagts upp för investeringen som har gjorts vid tidpunkten. Så fast att Italien inte ens längre är med i det här avtalet så fortsätter skånsten får åka på nya stämningar varje år. Så att det var ett fall. Sen har vi haft tobaksbolag varit väldigt duktiga på att använda det här. Philip Morris, ett av världens största bolag, har stämt Australien och Uruguay i samband med att de införde striktare tobakslagstiftning. De ville helt enkelt göra med neutrala cigarettpaket, även om ni känner till vad det är för något. Men helt enkelt, det ska bara vara bild- och varningstext på cigarettpaketen. För att det är den mest effektiva åtgärden då enligt Världshälsoorganisationen för att minska rökning bland unga. Och då har de blivit stämda på väldigt mycket pengar. Efter 5-6 år ungefär så lyckades man faktiskt både Australien och Uruguay vinna de här fallen. Men Australien fick betala en stor del av sina egna rättegångskostnader som vid den tidpunkten låg någonstans runt 20 miljoner dollar. Och Nya Zeeland, grannlandet till Australien, såg de här stämningarna och avvaktade därför med sin lagstiftning av rädsla då för att de också skulle bli stämda i det här privata rättsförfarandet. Så att det är ju, även om Philip Morris inte vann så ledde det till då att liknande lagstiftning försenades i ett flertal andra länder. För att de blir rädda för att bli stämda. Sen har vi vårt eget Vattenfall. De har också passat på att använda det här. De har stämt Tyskland två gånger. En gång för att man byggde ett kolkraftverk utanför Hamburg. Och då infördes striktare miljökrav än vad Vattenfall hade räknat med. Då stämde man Hamburg och därigenom då Tyskland. Och efter ett par år så nådde man en förlikning. Och då i den förlikningen så innebar det att flera av de här miljöreglerna då som Hamburg hade infört för att vara i takt med ramvattendirektivet, EUs ramvattendirektiv. Man ville helt enkelt att floden Elbe bland i närheten skulle förorenas utav det här kolkraftverket. Många av de här miljöreglerna togs tillbaka i den förlikningen, så Vattenfall fick delvis då som man ville. Sen stämde man även Tyskland för att de drog tillbaka eller beslutade sig för att avveckla kärnkraften efter kärnkraftsolyckan i Fukushima. Då vill man ha 50 miljarder kronor i skadestånd och basunerade ut det över hela världen och till slut nådde man förlikning där också och fick ungefär 15 miljarder i skadestånd någonstans. Så att ja, även svenska företag använder det här då. Ja, det finns hundratals exempel. Vi har i USA har blivit stämt för att stoppa en jättestor oljeledning, Keystone XL, som skulle föra särskilt klimatskadlig då, den här oljesand som produceras i Kanada till amerikanska raffinaderier. Där stoppade man uttryckligen då Obama och klimatskäl. Trump återupptog det och sen stoppade Biden det igen, så att det liksom går lite presidenter emellan. Men där är det också skadeståndskrav på, jag tror det är 15 miljarder dollar eller sånt där, alltså en hutlös mängd pengar. Nederländerna blev stämda när de beslutade sig för att avveckla kol av klimatskäl. Vi har Sverige som för, ja det var i början på förra året, blev stämd av Huawei, det här kinesiska företaget. Efter att man av säkerhetspolitiska skäl beslutade att Huawei inte skulle få vara med i utbyggnaden av 5G-nätet i Sverige. Efter på grund av sina kopplingar till den kinesiska staten. Då är det svenska skattebetalare som eventuellt i det här fallet pågår. De har sagt att de stämde för minst 5 miljarder kronor, men antagligen betydligt mer, runt 15-20 miljarder kanske är skadeståndskrav. Förlorar vi då i den här processen som sker helt utanför svenska domstolar, så är det svenska skattebetalare som får stå för notan helt enkelt. Så här finns det ganska många fall och det som är problematiskt med det här då är att det har börjat användas lite nästan som ett maktmedel av företag för att stämma stater som lagstiftar i det allmännas intresse på något vis. För det är inte alltid så att företagen behöver vinna för att nå någon effekt. Sverige har blivit hotade av stämning när vi förbjöd uranförbudet. Den föll på en teknikalitet, men Eon, som är ägare en stor del av de regionala elnäten i Sverige,
hotade med att stämma Sverige för inte så länge sedan via ett av de här avtalen då, just för att man hade föreslog en ny lagstiftning där elnätsföretagen inte skulle få fortsätta och flytta med överskott till nya perioder, ganska tekniskt, men man ville begränsa hur mycket vinst elnätsföretagen kunde göra i och med att det är en reglerad marknad. Och efter det här skadeståndshotet, om det berodde på det eller något annat, svårt att säga, men så ändrade Sverige lagstiftningen på ett sätt som EU tyckte var bra. I Frankrike har man lyckats urvattna en klimatlag på det här viset. Man hotade med att stämma om inte lagen förändrades, och så gjorde man lagen lite sämre, så då blev företaget glad och sikten igen. Så att det här har växt till ett ganska stort problem. Inte bara för länder som det tidigare var då i det globala syd, utan även här i länder som Sverige. Ett argument mot att det här inte är något problem har ofta varit att Sverige har aldrig blivit stämt. Det här är ingen fara för oss. Men det man har kunnat se de senaste åren är att vi inte är ett sådant undantag längre. Och det finns egentligen inte. Alltså, börjar man tänka fritt kring vad företag skulle kunna stämma Sverige för, så ja, säg att vi återreglerar den svenska skolan eller den svenska sjukvården. Att vi återför som tidigare varit monopol under demokratisk kontroll som idag är avreglerat till exempel. Då finns det goda möjligheter att stämma den svenska staten om man har lust för det. Och två fackförbund fick ju betala för att vi hade felaktig strejklagstiftning i Sverige. Mm. Eller rättare sagt blockadrätten. De var ju olaglig i EU. Mm. Det är som sagt, den här grejen då är ju inte direkt kopplad till EU. EU ingår i många av de här handelsavtalen, men det här ligger utanför även EU-rätten. Och det har varit en stor tidsfråga. Så det här är ett av problemen med de här avtalen. Ett annat är hur det fungerar kring det man kallar för tjänstehandeln. Också ett sådant här begrepp som man verkligen säger, oh, vad intressant med tjänstehandeln. Men där döljer sig också en massa saker. Man kan säga att historiskt har man gjort så när man kommit överens om saker på det här området, så handlar det väldigt mycket om att säga att ja, men Kanada, era företag får komma till Sverige och konkurrera på lika villkor med våra företag på de marknader som är öppna. Och så säger man vilka marknader som är öppna, och då är det ju det som i nuläget då är öppet för konkurrens. Man får sälja skor och man får göra en massa andra grejer som inte är något kontroversiellt. Och så lägger man in det i sådana här avtal och kallas det för att man har en positiv listning av tjänster i sådana här avtal. Det är då en teknik för att visa vilka sektorer får man ha, gäller de här reglerna i. Och i avtalet med Kanada då, CETA-avtalet som EU slöt för ett par år sedan, så var första gången man vände på det här. Och i den här boken så använder jag ett exempel med legobitar. Man kan tänka sig att man har sin legolåda och så plockar man upp olika sektorer så här. De här sektorerna har vi med. Där är det privatisering, där är det konkurrens, öppet för marknaden och så vidare. Och det som jag har kvar här i min legolåda, kanske sjukvård, och skola och järnväg och lite andra saker som är viktigt för samhället, det åker inte upp och bort, det är inte med. Men EU var då vända på det här och göra tvärtom. Man tog hela legolådan och så hällde man ut allting på bordet. Och sen sa man, fast några grejer här ska inte vara med, och så börjar man försöka plocka bort saker. Kanske då just sjukvård och apoteket och skola och så vidare. Då är det svårt att göra sådana undantag på ett bra sätt så att de verkligen skickas. Och i de här avtalen så finns det ytterligare grejer, och då finns det två sådana här ännu handelstekniska jargongsklausuler. Där det ena heter standstill. Ungefär i de här avtalen då så lovar man att ja, men så öppen och avreglerad som marknaden är idag, så som vi har det i vårt samhälle, den nivån av privatisering vi har, det är ett golv. Det ska aldrig bli mindre privatiserat och avreglerat än hur vi har det idag, som princip. Men om vi däremot skulle få för oss att privatisera något mer, vi kanske vill privatisera Systembolaget till exempel, avreglera alkoholmonopolet, då går det med i det här avtalet vid en annan rolig klausul som kallas för en ratchet-klausul. Vilket innebär att gör man mer marknadsöppningar i avtalet, då går det direkt med i avtalet och blir som ett nytt golv som man inte kan flytta sig från. Och därför är det då väldigt viktigt att man skyddar känsliga sektorer när man gör det här. Det här har Sverige inte riktigt gjort, och inte EU heller.
Vi har till exempel ett skydd för apoteket och skolan och sjukvården. Men det är oklart hur bra de fungerar. Och framförallt så skyddar de inte mot att vi skulle kunna bli stämda på det här andra sättet som vi pratade om innan. Så att även om vi hade skydd för att inte bryta mot avtalet om vi skulle återreglera det, skulle vi fortfarande kunna bli stämda om det finns utländska ägare i de här sektorerna. Och sen har vi då till exempel Systembolaget. Där har Sverige skrivit att vi har gjort ett undantag. Systembolaget fungerar så här, därför är inte det med idag. Men säg att dagens regering, som av ideologiska skäl tycker så, skulle få för sig att avreglera Systembolaget. Då skulle det komma med i det nya golvet i de här avtalen och göra det väldigt svårt att ta tillbaka till demokratisk kontroll. Så att de här avtalen fungerar kan man säga som att de tvingar oss inte att privatisera någonting eller att avreglera någonting. De förändrar egentligen ingenting hur det är idag. Men om vi skulle vilja gå åt mer avreglering, mer privatisering, ja, då låses det in i avtalet. Då är det den nya verkligheten. Då kan vi liksom aldrig flytta oss tillbaka. Då är vi fast på privatiseringsdelen. Och försöker vi återreglera, då är det extremt krångligt redan från början. Väldigt svårt att gå åt det hållet. Och det här då menar jag och många fackorganisationer och forskare och andra är ett demokratiskt problem i grunden. Eftersom det gör det väldigt svårare för oss att bestämma hur vi ska ha och organisera vårt samhälle. Sverige har aldrig någonsin, mig vetligen, brutit mot sådana här åtaganden i ett internationellt avtal. Man skulle ju kunna göra det. Och så får man leva med att man blir stämd och kanske behöver åka på lite sanktioner på olika sätt. Att man får avträda andra saker i avtalet och sådär. Men det är alltså ganska stort steg att ta. Så det är helt enkelt krångligt att lagstifta på ett sätt som innebär mer demokratisk kontroll och mer återreglering. Och så har vi ett tredje grej då som är bra att nämna. Och det är ytterligare då förstås. Någonting krångligt som kallas för regleringssamarbete som man brukar lyfta in i de här avtalen. De har drivit ganska länge. Det kom från OECD tror jag från början, den här samarbetsorganisationen för primärt västerländska ekonomier. Där man helt enkelt tyckte att ny lagstiftning också är väldigt krånglig och ställer till problem för företag. Vi måste ha bättre lagstiftning, rakare, enklare lagstiftning. Och så började man ett arbete för det och då var det ju mycket då för att lagstiftningen skulle bli bättre så skulle den bli bättre genom att inte till exempel se till att den var nödvändig och var så lite handelsstörande som möjligt och proportionerlig och lite andra sådana här luftiga begrepp. Men det kan ju vara så när man lagstiftar till exempel när det gäller miljön eller folkhälsan att vad ett företag tycker är proportionerligt eller nödvändigt kanske inte stämmer överens med vad demokratin tycker är nödvändigt, proportionerligt och handelsstörande. Men man har bett med det här sättet att tänka i de nya handelsavtalen. Så här finns oftast med. Det fanns ett TTIP på en väldigt sån här väldigt djup nivå. Och sen finns det även med CETA-avtalet med Kanada, med EUs avtal med Japan och lite andra avtal. I grunden handlar det då om att man ska samarbeta kring framtida lagstiftning. Man ska berätta för varandra att nu kommer den här lagstiftningen hos oss och så ska man ha en dialog om hur den kan vara så störa handeln så lite som möjligt då när den införs. Och då bygger man upp sådana här olika råd som diskuterar där och så vidare. Och där har det visat sig att just stora företag har väldigt lätt att få inflytande. Till skillnad då kanske från fackförbund, miljöorganisationer och andra som har mindre resurser att kunna påverka i sådana här dialoger. Då. Så det som har kommit ut hittills från avtalet med Kanada, mellan EU och Kanada har inte varit i kraft så länge, men det man redan har fått därifrån det är att Kanada har kritiserat en ny lagstiftning i Irland som handlar om att man sätter en cancermärkning på alkoholprodukter i och med att alkohol är cancerframkallande. Så har man helt enkelt en varning för det på sina spritflaskor och annat. Och det har Kanada då kritiserat via det här som ett handelshinder. Eftersom den kanadensiska alkoholindustrin säger om att det här kommer påverka hur mycket de kommer kunna sälja. Man har även använt det här då för att
För att kritisera hur EU lagstiftar och inför ny lagstiftning kring bekämpningsmedel till exempel. Det är ju ganska restriktiva om man försöker bli av med bekämpningsmedel som är farliga idag. Och då har EU, eller Kanada också då, använt det här i avtalet för att kunna kritisera det och utmåla det som ett handelshinder. Så alla de här tre sakerna är var för sig ganska allvarliga, menar jag. De har inte så mycket med frihandel att göra, åtminstone inte vad vi tänker på frihandel när vi tänker, eller vad jag tror de flesta tänker när man säger frihandelsavtal. Och de egentligen var för sig ett ganska stort problem, men tillsammans, vilket är i flera avtal, så blir det nästan, ja, det blir ett stort problem gånger tre helt enkelt. Men vem kom då på att vi skulle ha sådana här avtal? Vad ska vi ha dem till? Det måste ju rimligen finnas en uppsida om vi ska svälja allt det här. Och det gör ju också då, menar jag, åtminstone de som förespråkar de här avtalen. Och det vanligaste argumentet är ju förstås då att det ska ge jobb och tillväxt. Då ska det sänka lite tullar. Och sänka tullar, det kan det göra. Tullarna är ju som sagt redan så pass låga idag, så det gör varken från eller till. På de, det finns vissa sektorer där de kan vara höga, då kan de göra, men det är inga större samhällsekonomiska vinster av att göra det idag. Men då brukar man säga att ja, det kommer ge jättemycket tillväxt och hundratusentals jobb. Och i den här boken så har jag tittat lite på de här studierna då som man lutar sig mot. Och i nästan alla studier så talar man om kanske 0,2% tillväxt från de absolut största avtalen mellan EU och USA. Kanske 0,5 efter 20 år ungefär. Och då bygger man de antaganden på modeller som inte räknar med några kostnader av att man till exempel tar bort lagar som idag skyddar miljö eller folkhälsa, vilket vi vet medför stora kostnader. Och man använder också då en uträkningsmodell som historiskt har visat sig överskatta effekten utav sådana här avtal. Och så säger man, ja men jobb idag, det kommer bli hundratusentals jobb, har vi hört svenska politiker säga i 10 år i alla fall. Om man kommer från Socialdemokraterna, om man kommer från Moderaterna och andra partier. Ganska unisont. Det sägs från näringslivet, det sägs från fackförbundet. Och det finns inte en enda tillförlitlig studie som kan visa att det blir några jobb överhuvudtaget. Vilket är ganska anmärkningsvärt. Så när man hoppas på att det här ska ge väldigt stora jobb och ekonomiska effekter, då är man som det verkar ganska fel ute. När Sverige gjorde en egen sån här uträkning, då räknade man på att man skulle ta bort hälften av alla såna här icke-tariffära handelshinder som fanns då. Och det kan ju vara då skillnader i standarder till exempel, men det kan också då vara skillnader i miljölagar, kemikalieskydd och sånt här. Så det var en väldigt, väldigt ambitiös uppskattning av vad förhandlingarna mellan EU och USA som det här behandlade skulle kunna komma fram till överhuvudtaget. Och då fick man upp det till 0,2% BNP-tillväxt och sånt där för Sverige. Inte särskilt mycket. Då ringde man till och med från utrikesdepartementet och sa, men lås på lite, om vi tar bort alla hinder, precis allting, då blir det väl mer. Och då kom de fram till 0,4% tror jag. Och sen så översatte ju det själva det där och sa, då räknade på, men hur mycket blir det då per invånare i Sverige? Och sen fick man fram någon god summa på, var det 1700 kronor per person eller något sånt där skulle man få varje svensk varje år. Så gick man ut och svarade handelsministern då, som Eva Björling från Moderaterna. Och det var inte riktigt, det där går liksom igen när man tittar på de här studierna som finns. Att det är väldigt mycket, det är önsketänken om hur fantastiskt bra för ekonomin de här avtalen ska vara. Men det motsvaras sällan av verkligheten. Det finns väldigt få studier som stödjer dem förhoppningsvis. Och där har man också lite insett sent om sidor, så har man bytt spår och så pratar man om att nej, men de här avtalen är ju jättebra för fackliga rättigheter och för miljön. För i dem har vi med sådana här hållbarhetskapitel, brukar man säga. Och då har man vävt in fackliga rättigheter och miljö- och klimatfrågor i de här avtalen. Och så står det lite om att vi ska följa ILO-konventioner om fackliga rättigheter och vi ska göra det här med tanke på miljön och ditten och datten. Men så bör man granska det lite om vad det egentligen står. Och det visar sig att mycket av det man säger man ska göra har man redan gjort eller redan gör.
Man kan skriva att vi erkänner det här avtalet. Ja, det har ni ju redan gjort i massa andra avtal, så det är ju egentligen ingenting nytt. Och sen så skriver man att vi ska göra vårt bästa för att nå de här målen kring fackliga rättigheter. Jaha, vem bedömer vad som är ert bästa då? Betyder det att man ska göra det eller att man inte ska göra det? Eller att i många fall står det att vi borde göra det? Så överlag är det väldigt vagformulerat. Och om några stater bryter mot några andra delar av de här avtalen, vilket annat kapitel i avtalet som helst i princip, då finns det sanktionsmekanismer. Det finns dels det här för investerare då, så kan även staterna gå i tvist med varandra om olika saker. Men just kring det här med miljö och fackliga rättigheter då, så har det inte funnits någonting. Det är ju av någon anledning undantaget från alla de här sanktionsmekanismerna i EUs frihandelsavtal. Så när Sydkorea då bröt ganska klart, man började arrestera fackföreningsledare och sådana här grejer, vilket inte rimmade så väl med de här, hur man borde göra, som stod i de här avtalen som EU hade med Sydkorea, skickade EU ett brev till Sydkorea och sa, så här får ni inte göra. Sen var det en process som tog flera år fram och tillbaka med brev och sen en rapport. Och till slut så sa man då officiellt att nej, Sydkorea, så här får ni verkligen inte göra. Och det var det. För något annat efter det fanns liksom inte. Sen blev det bättre arbetsrätt till slut i Sydkorea, men det berodde antagligen mer på inhemsk opinion än på avtalet med EU. Men det hindrade ju förstås inte EU från att säga att det var frihandelsavtalets förtjänst att det hade blivit så bra i Sydkorea 15 år efter att man hade skrivit här från första början. Så att inte heller de där grejerna kan riktigt legitimera ett avtal. Så att när man väver ihop det här, som jag har försökt göra då i min bok, så finns det egentligen ganska få fördelar för att införa de här avtalen. Om man tittar på ekonomin, på jobben, på tillväxten, även då när man tittar och väver in fackliga rättigheter och miljö. Men däremot finns det ganska mycket risker. Och det som egentligen oroar mig mest är att vi lever i en tid med ett stort behov av politiska förändringar. Vi har en skenande klimatkris, som de flesta känner till, som kommer kräva väldigt stora politiska åtgärder för att få bukt med. Många av åtgärderna vet inte ens idag vad vi kommer att behöva göra. Vi kommer att vara väldigt innovativa i hur vi lagstiftar framöver för att få ner utsläppen och klara de miljömål som vi själva har sagt att vi ska klara. Vi har en kris för biologisk mångfald. En artutrotning som pågår som kommer behöva väldigt mycket lagstiftning för att förändra hur samhället fungerar, så vi kommer till rätta med det. Och vi har också fortsatt i Sverige en skenande ojämlikhet där klyftorna mellan människor växer hela tiden. Vilket i sig skapar oro och instabilitet i samhället. Vilket vi också behöver åtgärda på sikt. Vilket också kräver lagstiftning. Och om det är någonting de här avtalen gör, så är det att ta dagens situation, dagens politik och liksom låsa in den i realiteten, avväpna demokratiska stater i en tid när vi behöver mer politisk handlingsfrihet än någonsin kanske för att komma till bukt med de här stora problemen. Och i den här boken så skriver jag om Karl Polanyi. Om ni inte har läst hans bok Den stora omdaningen, finns i svensk översättning i ett par olika upplagor. Den kom 1944 första gången. Man kan inte tro, det är inte många böcker från 1940-talet som har åldrats så bra. Men hans har det. Det är en väldigt spännande bok om vad som egentligen händer med det mänskliga samhället när ekonomin frikopplas från samhällslivet. När egentligen allting görs till marknad och i slutändan då även människor och miljö blir till varo. Han använder sin teori lite för att förklara delvis fascismens framväxt i Europa under 30-talet, men det behövde nödvändigtvis inte just resultera i fascism, utan när marknaden, kan man säga, har trängt in i så många samhällsområden så att även miljö och människor också blir en del av den på något vis, då
då kommer det mot reaktioner när människor försöker skydda sig från ekonomiska kriser och från sitt eget allmänintresse, från de här liksom marknadsexpansionen. Och den kan ta sig olika uttryck. Den kan ta sig högerextrema uttryck eller ge upphov till högerradikala partier, vilket vi till exempel ser i Sverige och många andra europeiska länder idag. Den skulle också kunna ta vänsterextrema uttryck eller något annat, men klart är att människor kommer försöka skydda sig från den här förändringen. Och där är jag ganska oroad över hur det ser ut i Sverige idag. Också med till exempel hur stort stöd som finns för högerradikala partier både i och utanför vår riksdag. Och är det så att man återigen då försvårar möjligheten för staten att lagstifta på ett sätt som minskar klyftorna och gör det mer drägligt, kanske återupplivar allmänintresset lite, tar tillbaka avreglerade sektorer som välfärd och skola i demokratisk kontroll. Ja, men då försvårar man för samhället att kunna vända den här utvecklingen. Och det, som sagt, vi lever i en tid av behov av stor politisk förändring, och då kan de här avtalen ställa till. Men så får det bli kort. Jag tänkte att jag ska släppa in lite frågor här strax, men det får bli lite, nu är det väldigt dystert här förstås. Men sen jag släppte den här boken för ett år sedan ungefär, det har faktiskt hänt lite roliga grejer. Och energistadgefördraget då, som är ett av de här avtalet, investeringsskyddsavtal, skyddade investeringar. Det är det som används mest för att stämma stater, framförallt på klimat- och miljöområdet. Det håller på att dö. För flera europeiska länder har sagt att nej, nu räcker det. Det här är inte förenligt med våra klimatmål. Att vi ska bli stämda av oljebolag och kolkraftbolag och gasbolag så fort vi inför lagstiftning för att nå upp till våra åtaganden i Parisavtalet. Så Frankrike, Spanien, Tyskland, Belgien, sedan tidigare då Italien och flera andra EU-länder har utannonserat nej, vi lämnar det här. Vi tänker inte vara med längre. Och i november så antog EU-parlamentet en stark skrivning, en resolution där för första gången också många svenska partier var med. Miljöpartiet som i regeringsställning var sådär, men annars kritiska i EU, och så Vänsterpartiet, det är de som varit kritiska överlag i svensk politik. Men även Centerpartiet och Liberalerna röstade för att man skulle lämna det här avtalet. Socialdemokraterna la ner sina röster och övriga röstade mot de svenska partierna. Men EU-parlamentet som helhet antog en ganska stor majoritet den här resolutionen. Och så bara förra veckan så kom faktiskt EU-kommissionen med läckte deras förslag när de ska prata med medlemsländerna då, kring hur man ska göra med det här avtalet. Och då hade de tre olika alternativ framåt för hur man ska kunna hantera det här avtalet. Och alla alternativ innebär att EU lämnar avtalet som helhet. Och därigenom då antagligen drar med Sverige. Så att det händer lite för en gångs skull kring de här avtalen. Fler och fler har upptäckt att det är ett problem på klimat. Det kan ha att göra med att man börjar bli stämda och inte tycker det är så roligt. Sverige har redan fått spenderar ganska mycket på rättegångskostnader för att försvara sig mot Huawei. Vi kommer antagligen åka på fler stämningar framöver. Och det växer medvetenhet. Så att även om det förstås är tragiskt att stater stäms, så för det någonstans kanske något positivt med sig på sikt. Nu är den stora frågan om hur man ska kunna avväpna den här solnedgångsklausulen då, så man inte ska fortsätta behöva bli stämd i 20 år till. Då intäktar man ju även då framtida generationers möjlighet att utforma en klimat- och miljöpolitik på det sätt de vill. Så att det är den stora frågan, men det börjar röra lite på sig. Avtalet med Mercosur har kritiserats för att Brasilien håller på, eller har gjort under Bolsonaro åtminstone, avskog Amazonas. Det avtalet kanske inte blir av som en effekt av det många europeiska länder har motsatt sig och hur det är utformat. Så att i Sverige finns det fortfarande inte så mycket debatt. Den svenska regeringen vet nog inte riktigt hur man ska göra nu med det här med energistadgefördraget till exempel. Men i Europa och många andra länder, även utanför Europa, så pratas det om de här sakerna. Och förhoppningsvis så kanske det har blivit om inte annat tillfälligt stopp för att ingå fler sådana här avtal. Och kanske rent av kan bli av några utav de värsta. Tack så mycket!